Hanna, du. Matjana. Vad sa du? Vi leker en lek. Det är skitbra. Jo, snälla. Det är lätt som du. Jag tycker det är så sexigt. Du har pojkvän, eller hur? Vad spelar du för roll om du filmar? Vi har filmat nu, ta bort den. Men det är bara på Snapchat. Lägg av, ta bort. Det är bara min story. Okej, du är ett svin. Yes!